Homem é Gangs, homem! Come here, Friesen! Come here, Friesen! Snabba fötter, Friesen! Försvar, Friesen! Försvar! Stå, stå, stå! Bra, Dester! Bra, Friesen! Och så lugnar vi ner spelet. Sving, sving, sving! Bra, Desi! Fortsätt! Kom igen, snabbare, snabbare! Ett försvar! Närmare! Bra, bra, bra! Bra, Laura! Minia, Minia, Minia! Kom igen, försvar! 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 Nära, nära, nära! Bra, Agnes! Håll undan, håll undan! Håll undan! Det är bra, Agnes. Så ja! Hela vägen! Bra! Vi måste hoppa, tjejer! Bra! Minia, vi måste hoppa efter boll! Kom igen, Kungsholmen! Kör vi, Sojka! Det var ni, tjejer! Tillbaka! Tillbaka! Stå! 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 Bra, Friesen! Den är vit! Den är vit! Bra, Thea! Bra, Agnes! Minia! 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 Minia, plocka bort den från handen.
Stå! Yes. Ja, gör henne. Foul! Nej! Det är foul! Kom igen, kom sönder! Hey, white ball! White ball! White ball! Hey, white ball! Hon petar ju ut den. Och sen försökte hon rädda den. Hela vägen! Snabbare upp! Närmare! Stå! Bra, Alice! Kom igen, Frisen! Nu höjer vi oss, Frisen! Kom igen, Frisen! Kom igen, vi höjer oss, Frisen! Yes, kom igen, Desi! Defense! Elinor, defense! Snabba fötter! Bra, Agnes!
Bra Selma! Bra Selma! Snabbare, snabbare! Bra Elinor, det är bra! Kom igen, defense! Den är din, Elinor! Hon är din, hon är din, hon är din! Bra, Selma! Framåt, framåt! Bra, Selma! Hej, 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 hej! Bra! Kom igen, vit boll! Vit boll, white boll, kom igen! Bra, bra! Bra försvar, Agnes! Jättebra, Agnes! Bara stå där! Kom igen, Kungsholma! Kom igen, hjälp henne, hjälp henne! Hej! Rörelse! Rörelse, frysen! Hjälp henne! Hon är din! Hon är din, Desse! Hon är din, Desse! Kom igen, Desse!
Bra Laura! Mycket bra Desti! Hela vägen! Kom igen, Friese! Det är bra, Laura! Det är bra, Laura! Jättebra jobbat, Laura! Yes, Desti, hon är din, Desti! Hon är din, Desti! Hon är din, hon är din, hon är din! Närmare, närmare! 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 Bra! Hjälp dem! Försvar! Hon är din Desti! Hon är din Desti! Du, kom med Desti! Det är bra Alice! Ja, nu kör vi Friesen! Ja, hon är din, hon är din! Hon är din! Hon är din, Alice! Bra, Alice! Stå!
Bra Minea! Vi ska våga! Kom igen frysen! Kom igen frysen! Vi är fan bättre, kom igen nu! Kör, kör! Vilken jävla skillnad på domare va? Försvar, kom igen! Försvar! Vi ska vara först på den! Först! Yes, go, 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 go! Försvar! Försvar! Bra Minea! Yes! Go, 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 go! Go, go, go! Såja! Det är bra Alex! Det är bra, det är bra, det är bra! Försvar! Tiden! Yes, en sista frysen! En sista! En sista frysen! Thank you.